Ja, hej och välkomna. Nu är det dags att lämna den här staden igen. Vi drar nu. Thank you. See you. I take care, okay? Yeah, you too. It's a small world. Maybe I'll see you again. Yo, maybe. Good luck with everything. Yeah, thank you. Och det var så mycket du har lyst upp där. Så mycket någon där går och skriver. Schon nach vorne, vorne, Bett gab es nicht. Bett gab es nicht. Man hat schon auf der Wachsal. Ich kann das auch bis zum Mittag mal nach vorne schauen. Ich kann Khorije, ich muss Khorije, mit dem ist aber nicht Khorije. Da wurde Khorije mit dem nicht mehr. Ja, jag ska ta en taxi till huvudstaden här i Tadjikistan, Dushanbe, och han är hotellägare. Men det verkar inte som att taxin är riktigt där. Men vi får se. Jag ska i alla fall förflytta mig. Så häng med på en resa genom Tadjikistan. Ja, nu verkar det hända någonting här borta. But he's changed the thing, other hotel. Aha, okay. But we have a Sucht, this is Sogdiana. Ah, okay. The pronunciation is different, but okay, yeah. I'm asking you, why you can Sucht the Sogdiana, this is different? Yeah. Medgång 200. 200 or 150? Yeah, medgång. 50 somoni additional you can pay from the last point till the Mehrgon. Okay. It's normally? Yeah. So 50 somoni additional. 150 till Dushanbe. Okay. From Belize. Okay, it's 200. Yeah, it's cheap. Huh? Yeah. So just the reason that I'm on the Mehrgon. How much is it? You can show about the places. Okay. The hotels. Okay, nice to meet you. You too. I believe you. Maybe you will see again here. I hope so. Oh yeah, it was very good. Okay. The hotel was very have nice. Have a nice trip. Yeah, thank you. Nu har vi stannat till här. Här har de vatten man kan bygga direkt från berget. Väldigt rent. Men ja, man kan köpa något att käka. Och dricka. Det går bra. Vi har en Merca med oss. Han kör väldigt bra, men det är väldigt goda vägar här. Nu går vi och köper något att äta. Ja, jag ser en och så lite grönt te på det här. Mm. Kostar det bara 10 kronor. Mm. Very nice. Yeah, nice. Good.
Ja, ganska kallt. Men nu drar vi väl vidare i den här mässan. Men det går väldigt bra det här. Välkomna till en ny stad, till Dachshund eller Dachshund. Det här är tågstationen. Jag har faktiskt redan hunnit köpa tågbiljett. Jag ska åka tåg i inte nästa video, men videon som kommer här så ska vi åka tillbaka till Uzbekistan. Jag går bara fram och tillbaka här. Det blir en spännande resa. Det kommer bli lite feeling av den transsibiriska järnvägen. Men det här, vad tyckte ni om landskapet jag åkte igenom nu? Jag tyckte det var förträffligt. Och hela den kostade 200 kronor. Den här resan som jag gjorde precis.
Och imorgon så ska vi göra den här stan helt enkelt. Jag ska göra den här stan ikväll också. Klockan är 5. Men tack för att ni har tittat. Så ses vi. Vi ses i nästa video. Från Dachau. Jag vet knappt vilket land man är i längre. Men här har vi presidenten. Vi kanske avslutar med honom. Han är på bild överallt. Honom kommer ni se väldigt mycket imorgon. Eller imorgon i nästa video. Så det får ni inte missa. Och ja, ha det bra. Så ses vi. Vi ses. Vart jag än är. Men jag är i denna staden nu.